always look on the bright side of life. Idag ska jag laga storkok. Och storkok innebär att man lagar många portioner av någonting som oftast är ganska lättlagat och som går att frysa in. Det jag ska göra idag är någon sorts fläskfilé champignongryta. Och till detta har jag då en fläskfilé. Champinjoner. Jag vet inte varför, men de var riktigt stora idag. Jag vet inte, det ser mer ut som Karl Johans svamp eller något. En lök, grädde och crème fraîche. Jag tog vanlig grädde eftersom min teori är att det är ju liksom fettprocenten man vill komma åt. Så om man köper 5 deciliter 40% grädde så är det som 2 liter 10% grädde. Hänger ni med? Bra. Ärtor, sockerärtor och kryddor till det här. Svartpeppar, paprika, vitlökspeppar och här då. Pepparmix. Mycket peppar, men det räcker med det. Salt och peppar och lite paprika för att få färg. Och sen blir det ju naturligtvis lite salt och peppar på det också. Och till detta äter jag snabbmakaroner eftersom jag inte orkar göra något avancerat. Man kan ha ris till, man kan ha potatis i ugnen, man kan ha något lite vad som helst. Här har jag hackat upp en lök, lite fint. Fan vad suddigt det var. Ja, skitsamma. Köttet. Jag är ingen stolt köttätare, men ja. Och en massa svamp. Jag tycker någonting som är ganska kul är konsistensen med i svamp. Den är väldigt speciell. Ja, man skulle kunna säga att den är svampig, men det säger ju inte så mycket. Som det är svamp. Men den är lagom mjuk, inte som inte hård som lök eller mjuk som tomat eller något, utan den är liksom, det känns som den delar sig av sig själv på något sätt. Ja, skitsamma. Det är mycket svamp är det, och det ska alltså i, allt det här ska i här sen. Jag börjar med att steka på den här löken lite. Och det ska vara mycket smör. Mycket smör till både löken och champinjonerna. Det blir gott. Så där, nu börjar det fräsa på här. Och det är rikligt med champinjoner jag har här i. Det finns ett syfte med det här, dels för att champinjoner är gott och dels för att champinjoner krymper när man steker ut all vätska i dem. Det här vet ni säkert redan om ni inte är typ 5 år eller något. Och mycket smör till det här. Köttet behöver man inget direkt smör i, det ska bara stekas på och sen lägger vi i det här. Och jag tror helt enkelt vi får vänta och se hur... Nu har det stått och fräst här säkert i 10 minuter. Och vi ser att svampen börjar bli genomstekt och köttet också. Så nu ska vi hälla i köttet i svampen och löken. Sen ska vi börja med såsen. Nu har jag haft i köttet.
och grädden, crème fraîchen. Det var alltså 5 deciliter grädde, 2 deciliter crème fraîche och ungefär 5-6 deciliter vatten. Och just nu ser det inte så mysigt ut, det ser mest ut som en sörja med lite champinjoner och kött i. Så det här ska vi fixa till med sojan och kryddorna. Och också en redning som görs på mjöl och vatten. Man häller lite vatten i ett glas och så några teskedar mjöl. Sen efteråt ska jag ha i sockerärten också för att få någon sorts grönsak till. Det kan vara bra. Kryddning är lite konst. Så man måste nog... Det är svårt att säga mått när det gäller kryddor. Man får använda smaklökarna lite och prova sig fram. Nu har jag haft i kryddor, soja. Sen glömde jag bort en viktig ingrediens också. Och det är buljong. Jag använder grönsaksbuljong, men man kan använda vilken buljong som helst. Köttbuljong kanske, eftersom det är en köttgryta, men det hade jag inte hemma. Det börjar ta sig lite färg nu och se lite mer ätbart ut. Fortfarande lite löst, lite färglöst och lite löst i konsistensen. Där får man justera med soja. Och redning, här är redningen. Ja, vi ska inte gå in på vad den liknar, men det är i alla fall mjöl och vatten som man rör om. Det gör alltså att såsen blir tjockare. Nu börjar det bli klart. Vi ser att det har lite mer konsistens nu. Fortfarande lite rinnigt, jag ska ta i det sista. Men det är riktigt, riktigt gosöst där alltså. Nu ska jag bara i de här ärtorna. Sen får det stå i ungefär 15 minuter medan jag gör mina snabbmakaroner. Sen är det färdigt. Då glannes fläskfilé, champignon och sockerärts gryta klar. Det börjar väl se helt okej ut det där. Gott ska det bli.